Kan man hör ni mig nu? Ja. Då tänkte vi fortsätta med en. Vi ska få komp med oss här utav Annika Bengtsson på bas och Anders Nilsson på gitarr. Och vi tänkte fortsätta med en Hambo av Ivan Thelmé. Är det va? Ja. Den heter Hambo på däck. Tack så jättemycket.